Hej och välkomna till den här filmen som ska handla om metaller och metallbindning. Tänkte vi skulle börja med att berätta lite om metallers egenskaper. Metaller har flera väldigt karaktäristiska egenskaper. Det ena är att man kan se den här fina metallglansen som finns på metaller. De skiner och man har det här. Man kallar det för metallglans helt enkelt. En annan bra egenskap som de här två hänger faktiskt ihop är att de både leder värme i regel väldigt bra och också elektrisk ström. Och varför det är så här, det ska jag gå igenom i filmen lite senare. En annan bra egenskap som kan vara bra att ha koll på när det kommer till metaller är att de är smidbara. Alltså att man kan till exempel göra... Förr i tiden har man ju hållit på mycket med att smida till exempel svärd i metall och redskap och så vidare. Man kan också böja och forma metaller. Man kan göra så kallat metallarbete. Hur och varför det här fungerar på atomnivå ska jag också förklara lite senare. Det som är bra att ha med sig redan nu är att metallerna består av positiva joner. Till exempel om vi tar en bit järn så består den av dess positiva joner av järn och sen har den då elektronerna tillsammans i ett gemensamt elektronmoln. De här elektronerna, till exempel vi tar natrium istället som är också en metall, så hittar ni den i grupp nummer 1. Där. Det betyder att natrium i dess jonform har en plus 1 laddning. Den elektron som avges kommer då att finnas i ett gemensamt elektronmoln. Jag kan rita en natrium. Vi tänker att här har vi en bit metall så, av natrium. Och här har vi massa natriumjoner. På det här sättet. De här elektronerna som avges, en elektron för varje metalljon. De finns här. Ja, 1, 2, 3, 4. Så då ritar jag 4 stycken elektroner på det här sättet. Den här elektronen kanske har avgetts av den här metalljonen. Men den kan också vara här och här och här. Så den kan flyta runt i den här metallbiten. Det är det som sen gör då att man kan leda elektrisk ström till exempel. Eller varför det leder värme bra. Vi kommer tillbaka till det. Om vi tittar på metallbildningen så är det så att om man tittar på en stycke metall precis som jag ritade så kommer atomerna eller dess joner att ligga i den här metallbiten och elektronmolnen kommer att gå in i varandra. Elektronerna är inte fixerade vid en plats utan de kan röra sig fritt i det här gemensamma elektronmolnet. Så vi alltså får ett enda stort gemensamt elektronmoln. Man kallar därför de här elektronerna för delokaliserade. Jag kan skriva det här. Delokaliserade elektroner. Alltså delokal, att de inte har en specifik plats de måste vara på som det annars är andra bindningar. Utan de här elektronerna som finns i metallbiten, de kan då vara runt omkring i metallbiten. Eftersom att de här elektronmolnen går in i varandra och vi får ett gemensamt elektronmoln. Själva metalljonerna sitter ordnade i en kristallstruktur, ganska ordnat och bra. Och kristallen hålls sedan ihop av det här gemensamma elektronmolnet. Så det finns alltså en attraktionskraft mellan de här delokaliserade elektronerna och metalljonerna. Och det är det som då gör den här styrkan i metallbindningen. Beroende på vad vi har för metall så kommer de att ha olika styrkor i sin metallbindning. Och det har att göra med en rad olika faktorer. Det har både med storleken på själva metalljonen att göra. Det har med antalet elektroner som finns ute i själva metallbiten. Så att det är flera faktorer som påverkar hur stark den här bindningen är i metallbindningen.
Om vi tittar på metallernas egenskap, som jag sa i början av filmen, så är ju metallerna smidbara. Det betyder att man kan förskjuta positionerna på metallionerna. Och det har att göra med de här delokaliserade elektronerna. Säg att här har vi en bit metall. Man kan helt enkelt, eftersom inte de här är fast i den här positionen, den här elektronen här behöver inte vara här. Den kan vara här och den kan vara här och den kan vara här. Det betyder helt enkelt att man kan trycka upp dem så här. Och det är fortfarande, man bryter inte bindningarna utan man bara förskjuter bindningarna. Och det är därför man kan då smida järn till exempel. Vi kommer tillbaka nu till de så kallade delokaliserade elektronerna. Väldigt, väldigt viktigt när vi kommer till metaller och metallbindning. Som jag sa innan, det är då elektronerna, de är delokaliserade. Det betyder att de inte är specifika och de sitter inte fast vid en atom eller dess metalljon. Och de här valenselektronerna då som finns, för det är de som då avges. Till exempel en elektron när det kommer till natriumjonerna. Det är de som inte sitter fast, det är de som är delokaliserade. Och det här gör helt enkelt att hela ämnet, eller hela den här metallbiten, får mycket lägre energi på grund av delokaliseringen. Det är också därför metaller leder ström så väldigt bra. För ström är egentligen ett flöde av elektroner. Och genom att elektronerna kan röra sig fritt genom metallbit, som man tänkte de här blåa prickarna här, så kan helt enkelt strömmen föras vidare på det här sättet. Så tänkte nu prata lite om metallbindningen och styrkan. Vi kan ha pratat om detta innan, men än en gång, vad är det som krävs för att bryta en bindning? Ja, men tänk att den här pennan här är en bindning, så vi har en atom här och en atom här. Ska jag bryta bindningen här emellan så kräver det ju att jag tillför energi. Och det är ju bindningarna mellan molekylerna som gör att de har en viss kokpunkt. Alltså när man ska göra dem från flytande form till gasform. När vi ska smälta ett ämne, vilket vi oftast gör med metaller, att vi smälter ner dem. Då ska de gå från den fasta formen till den flytande formen. Och då krävs det att man bryter bindningarna mellan molekylerna. För att bryta bindningarna inom en metall, för att göra den från fast form till flytande form, så måste vi tillföra energi. Och ju starkare bindningen är mellan de här metalljonerna och deras delokaliserade elektroner, desto mer energi måste vi då bryta in för att bryta bindningen. En bra grej att ha med sig är ju att storleken på metalljonerna spelar roll, men också antalet delokaliserade valenselektroner. Och ju starkare bindning vi har, desto mer svårsmält är ämnet. Jag tänkte nu vi skulle titta på lite olika exempel. Jag tänkte att vi skulle börja med att jämföra litium, natrium och kalium. Alla de här tre grundämnena finns i grupp nummer 1. Här har vi litium. Det är den som vi ser den där. Nedanför har vi natrium och sen har vi kalium. Vi vet sedan tidigare att atomradien ökar när vi går neråt i den här gruppen. Och det har att göra med att vi lägger till fler och fler skal eller energinivåer med elektroner. Alltså atomradien, det blir större och större atomer när vi rör oss ner i den här gruppen. Litium i dess ionform har ju Li+. Alla är i grupp nummer 1. De har en valenselektron som de ger av när de ska bilda sina joner. Natrium har Na+ och kalium har K+. Vi ska också börja titta nu på dess olika smältpunkter. Då tar jag fram den här istället. Smältpunkten ser vi här uppe. Det är inte vad ni ser, men här står litium och den har ungefär en smältpunkt på 180 grader. Jag kan skriva det här nedanför. Så smältpunkter. Det vill säga den temperatur som krävs för att ämnet ska gå från fast form till flytande form. Natrium här har en smältpunkt på 98 grader Celsius. Det betyder att vi behöver höja temperaturen till 98 grader Celsius för att natrium ska övergå från fast form till flytande form.
Och kalium har en smältpunkt på cirka 63 grader Celsius. Då kan ni se här att när vi rör oss neråt i grupp nummer 1 så kommer smältpunkten att minska när vi rör oss neråt. Alla de här tre atomerna i dess jonform har ju en plusladdning. Det betyder att den kommer att bidra med en elektron var till det gemensamma elektronmolnet. Så det är ingen skillnad. Antalet dilokalis elektroner som rör sig i metallbiten är detsamma. Det som är skillnaden med de här tre är ju att litium är minst och kalium är störst. För att den här har ju 2 skal, 3 skal och 4 skal med elektroner. Jag kan skriva atomradie här med. Så minst till störst. På det här sättet. Om vi tänker att vi bara ritar igen en kalium eller litium här. Li plus här. Och så ritar vi en kaliumbit här. Så alla de här har ju lika många valenselektroner som bidrar till det gemensamma elektronmolnet. Så den har 1, 2, 3 här och den har 1, 2, 3. Så det är ingen skillnad. Däremot så vet vi att kalium är mycket större än litium. Så man tänker atomradien när man ritar dem. Jag ritar dem här då. Kalium. Så är den ju större än vad till exempel litium är, som är lite mindre. Om vi då tänker att vi har en elektron här. Och en elektron här. Så är ju avståndet för att den här kan komma mycket närmare än vad det är här, för den är mycket större. Och det betyder helt enkelt att ju längre avstånd vi har mellan atomradiens kärna, alltså jonens kärna och ut till elektronerna, desto svagare blir bindningen. Det betyder helt enkelt att det krävs mer energi, det är starkare attraktionskraft här emellan än vad det är här, för att vi behöver inte ha lika långt avstånd här. Därför så minskar smältpunkten när vi får större och större joner i vår metall. Så alltså, vid ökad atomradie minskad smältpunkt. Eftersom att avståndet ut till de dilokaliserade elektronerna blir större och större, så det blir svagare och svagare attraktionskraft mellan elektronerna till atomens mitt. Helt enkelt. Detta är när vi rör oss ner i en grupp. Som här, vi rör oss ner i en grupp. Ska vi istället titta på trenden för smältpunkters metaller när vi rör oss över en period. Så tänkte vi skulle titta på natrium och magnesium. Vi kan också titta på litium och beryllium och kalium och kalcium till exempel. Men jag tänkte vi fokusera nu på natrium och magnesium. Natrium är ju Na plus i sin jonform. Och sen har vi magnesium Mg 2 plus som den är i grupp nummer 2. Då är väckten där så inte den stör. Då ska vi se här nu. Om vi tar fram smältpunkterna för natrium och magnesium. Lägger vi den här. Natrium har 98 ungefär. Skriver här smältpunkt. Magnesium har 650 grader Celsius. Den är mycket, mycket högre smältpunkt än vad natrium har. Så att även om de är i samma period, alltså de är på samma så här. Dessutom vet vi ju att atomradien minskar också lite. Men också att vi har framförallt stor skillnad på antalet valenselektroner. För den här har ju en valenselektron som den bidrar med till det dilokaliserade elektronmolnet. Medan den här har 2 stycken, eftersom den har en 2+-laddning där. Så det betyder att det är 2 elektroner. Som avges till det här gemensamma elektronmolnet. Det är faktiskt det som är den största skillnaden här. Och det är också därför vi får mycket högre smältpunkt för magnesium. Jämfört med natrium. För magnesium har ju 2 elektroner som den kan bidra med till det gemensamma elektronmolnet. Och då är det fler attraktionskrafter som kan ske mellan
den här positivt laddade jonen och de delokaliserade elektronerna. Vi kan också lite snabbare jämföra till exempel litium och beryllium. Där ser vi 180 till 1287, också jättestor skillnad. Mycket starkare metallbindning för beryllium än vad det är för litium. Vi kan också jämföra kalium och kalcium. Kalcium har 842 i smältpunkt medan kalium bara har 63. Alltså mycket starkare bara för att den har en mer elektron att bidra med till det delokaliserade elektronmolnet. Så metallbindningen blir mycket, mycket starkare. Krävs mer energi för att bryta det för att låta ämnet gå från den fasta formen till den flytande formen. Det här var det som handlade om metaller och metallbindning. Tack för att du tittade.